God morgon, Gastnet och 3 här. Giving no time to breathe. Det första jag vill säga i den här videon är tack så otroligt mycket för 300 prenumeranter. Och då det första jag säger, jag sa ju god morgon precis. Skitsamma, ni fattar vad jag menar. Det är rätt sjukt hur snabbt det har gått. Sen Allsvenskan började har jag fått över 200 prenumeranter. Även fast fotboll är ett väldigt populärt ämne och jag förstår att det är många som kommer att kolla på sådana videos där det till exempel handlar om Djurgården. Så jag är väldigt tacksam för så många prenumeranter och många visningar på mina videos. Det är svårt att förklara med ord faktiskt hur glad jag är och hur mycket jag uppskattar var och en av er som prenumererar och tittar på mina videos. Men jag vill tacka er, det här är ju mer av en upplevelse för mig, men det blir i alla fall en sorts specialvideo. Idag ska jag, Jonte och Ossian på bortamatch mot Örebro. Det blir min 300k, I wish. Det blir min 300 prenumerant specialvideo. En bortamatch. Jag har aldrig gått på en bortamatch förut, så det ska bli väldigt intressant och roligt. Och det kommer vara jäkligt kul att vlogga den matchen, vägen dit och allting kommer vara jätteroligt. Örebro-matchen kom väldigt lägligt, för vi har pratat väldigt länge om att dra på bortamatch mot Örebro, i och med att Örebro inte ligger jättelångt bort i alla fall. Vi vill helst inte dra på en bortamatch mot Malmö på grund av att det är rätt långt bort. Så det här blev helt perfekt i timing och när jag fick 300 prenumeranter och när Örebro-matchen var, så att vi bara bestämde oss för att göra det. Och det kommer bli så jävla kul. Vi kommer prata mer om matchen sen, jag, Ossian och Jonte. Men just nu vill jag bara tacka er allihopa, alla 300 prenumeranter och alla ni som tittar och kommenterar på mina videos. Ge mig glada kommentarer, skriver på Snapchat. Jätteroligt och jag älskar det verkligen. Det är skitkul och jag blir bara mer motiverad på att göra fler videos. Häng med nu den här dagen. Welcome to my kök. Jag, Ossian och Jonte ska ses på Stockholmsstadion, för det är därifrån bussen går. Så vi ska vara där klockan 12. Klockan är 29 nu och min buss går 10.30 härifrån där jag bor. Så nu ska jag bara käka frukost, så ses vi sen när jag kommer fram till Stockholmsstadion. Häng med! Tjena mannen! Hur är läget? Bra, är du själv? Jag jävla missat totalt. Vi kanske ska göra om det där, vi klipper bort. Vi gör om det, gå tillbaks. Jag skojar, vi gör inte det. Stannar inte hit. Han hittar inte arena med ditt. Han kommer hitta. Farpip alltså. Djurgården hittar inte till stadion. Ja, han hittar inte till stadion, riktigt. Åh jävlar vilken bil. Tjena. Nu är vi här. Taggar du bro? Ja, taggar du bro. Jävlar vilken fulla bil. Jävla briller, de där köpte vi i Spanien. De där är jävla... Så jävla vackert. Det var... Tagga Örebro, grabbar. Första hemmamatch. Just det, grabbar, vad vill ni säga till alla mina 300 prenumeranter, grabbar? Det här är min specialvideo. Ja, mongon. Det verkar inte ha något bättre för 300 mongon. Käften, grabbar. Ni är fan dumma i huvudet. Ni och Bey! Ja, vi åker med... Käften. Det är Jonte all alone. Och här sitter vi. VIP-platsen. Bästa platsen alltså. Exakt. Kolla här, vi har till och med bord här. Ja, exakt. Alla har ju inte det. Det är bara de som, liksom YouTubers, som bara har det. Vi ska ju ta över igen. YouTube money. YouTube money, då får man sånt här. Använd bältet. De skriver det bara till mig för att de vill inte att jag ska dö. Ja, precis. Hur är det, Jonte? Det är bra platser. Det är bra. Fått bättre. Jonte ska få den vän. Måste bli vän med Djurgården. Exakt. Det är så det ska vara. Vi är en stor familj. En stor familj. En stor inte familj. Det minsta klyschigt. Vi är en familj. Vi samarbetar tillsammans. Tillsammans är vi styrka. Vad tycker du om resan hittills, Jonte? Den var trevlig. Schysst. Du då, Ossian, tycker du jag var trevlig? Allt är perfekt alltså.
Alltid perfekt. Kan inte bli bättre. Fint väder, lite blåst bara. Alltså, ni, du klagade nyss på högtalaren. Det var inte jag, det var oss. Ja. Nej, jag sa det. Kolla på oss. Jag älskar musik. Vi ska inte roasta mig. Det är inget fel att vara det. Vi har redan roastat dig totalt. Om oss är det fel. Ja, när gjorde ni det? Vi roastade i början förra videon. Vi får roasta dig nu då. Vill du ha en roast nu? Nej, det är lugnt. Exakt. Sen, din mamma är så ful så att One Direction går åt det andra direction. Den är bättre på engelska. Hur långt är det kvar nu? Typ en timme? Ja, typ. En timmes busstur till? Ja. Det är nice. Sen blir det... Men jag glömde att ta med mig mat. Jag är så jävla hungrig. Det blir käk på pubben. Ja, men jag är ju... Det är synd att Ossian är lite pojke bara. Ja, det är synd. Manlighet. Här är männen. Det är vi två. Och där är pojken. De två männen och den lilla pojken. Ossian. Så det blir så här. Ledsen inte vad fan ska han. Jag vet inte. Vi är de två vännerna och Ossian. De två vännerna. Och oss, ja. Fan vad taskiga vi är. Say something, I'm giving up on you. Jag är fan ashungrig. Så satt de bredvid oss och satt och käkade chips. Du borde köpt någonting då. Jag borde ha köpt chips innan. Så jävla idiotiskt att jag inte gjorde det. One hour left och den får jag lite käk. Det där var fan värsta svängelskan någonsin. Vi får, Ossian får vänta utanför så käkar vi. Ja, vi käkar oss sen så får du vänta utanför. Ta en bira och... I'm sorry. Det där var sen inte okej. Okay. Va? Inte okej alltså. Gärna på, gärna på. Gärna på, gärna på. Vi är i Örebro. Vi åter har igår. Du ser jävligt rätt ut. I Örebro, där fan vi bor. I Örebro, där fan vi bor. I Örebro. Du är så jävligt deppig. Ja. Alla har det god. Alla har det god. Alla har det god i Örebro. Alla har det god i Örebro. Alla har det god i Örebro. Örebro slott. Yes. Det var ett originellt namn. Nyckeln. Och sen, hur känner du dig efter 2,5 timmes bussresa? Åh, oh, ska bli jävligt gött. Inta Örebro. Göra kaos. Kaos. Nej, det var cringe. Vi blir eskorterade av Aina. Classic. Undrar man ens får filma Aina. Nej. Jag gjorde aldrig det. Men fan, vi bor i Örebro. Ja, du. Usch. Vem vill det? Usch, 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 usch. Om jag skulle bo här, då skulle jag bo i slottet där. Ja. Bern Arena. Tack Ossian, schysst. Ja, schysst. Men det är så här ni slutar med alltså. Jävla. Det var så det. Ta biter surrättet. Din prediction till den här matchen, Jonte? 2-0 Djurgården. Okej, okay, 2-0. Vilka mål gör det? Eriksson, alltså det känns som att det är bara samma varje gång. Men jag säger nog ändå Eriksson och Engvall. Alltså. Eriksson och Engvall, okej. Okay. Och Ossian, vad säger du? 2-1. 2-1 Djurgården. Engvall är 2. Okej, okay. Jag säger 2-1 i Djurgården också, men jag säger, vad heter det, Engvall och Karim. Kass. Karim har fan varit bra de senaste matcherna, men han har bott, liksom. Men det känns som att han kommer göra mål, alltså. Det kommer säkert bli någon askonstig typ Elkabi eller något. Hur många mål har Kabi gjort egentligen? Inget, alltså. Han gjorde en straff där på träningsmatchen, sen har han inte gjort någonting. Eller så vinner det bara roligt. Ja, det har varit helt sjukt. Fan, vilket antiklimax den här 300 prenumerant specialen hade blivit för att vi förlorat med 3-0. Och så Ossian glömde lägget nu också. Ja, exakt. Ossian glömde ju lägget.
Det kan hända det mesta. Exakt. Nej, men Källström är ju inte med. Vem tror ni Karlström går in istället för honom? Det tror jag också. Han spelade ganska bra mot Peking. Ja, han var helt okej. Okay. Men han spelade ju ur position. Han är inte vänster. Intervju där Karlström ansåg sig själv som en A-lagsspelare. Startspelare. I ett allsvenskt lag, det var det han sa. Han ser sig själv som en startspelare i ett allsvenskt lag. Och visst, han kanske, men vi har ett så bra mittfält så det är svårt att liksom bänka någon. Så det kommer Radetinac också. Exakt, så det blir ännu svårare då. Men jag tror... Det är som han som sa på bussen, alltså det var ett positivt negativt så att säga. Det var ju många spelare att välja på. Så. Ja, men vi får hoppas att, vet du, eller om han, inte hoppas nödvändigtvis, men om han gör bra match nu, då kanske han kan ta en plats. Kanske ta Kevins plats, jag vet inte. Jag har ingen aning. Nej, men han lär ju starta nu. Jag vet inte när starten kommer, de brukar väl komma typ. En timme innan typ. Ja, det kommer nog bli bra. Men jag är lite rädd för hur anfallsspelet kommer att se ut när Källström inte är med. För att han styr ju spelet så jävla mycket. Ja, check kan ändå dra också långpassar. Ja, men det är inte bara dem, utan det är han styr ju spelet. Ja, det är, han är lugn med varandra. Ja. Men vi har ju Engvall fortfarande och liksom Karim. Och jag tror att vissa spelare kan nog kliva fram lite när Källström inte är med. Och så hoppas vi att LKB kan göra någonting med sina lägen som man skapar men inte gör någonting av. Verkligen. Varför har de lila bussar i Örebro? Det är fan inte okej alltså. Det är fan förbannat. Ja, jag blir riktigt kränkt. Jävla... Inte jag. Nej. Nej, men vi ses sen på när vi rör oss mot arenan, för vi ska väl dit bort och dra med dem. Då blir det kul att filma det. Det kommer bli asnice. Har du några sista ord då sen innan matchen? God öl. Tjena! Nu kör vi hårt alltså. Jävlar. Och Bayern torska. Nu är det slut. Härligt. Yes! Härligt. Vad fan, de var 91. Och de hade en man mindre också, Östersund. Yes. Sopor. Sopor. Ska vi köra här bara? Ja, kan vi. Jonte! Gissa vad det är dags för nu. Halvtidsanalys. Exakt! Med två mål alltså. Men spelet är inte så jävla bra. Det såg jävligt bra ut första minuterna. Ja. Sen gjorde du mål. Lite efter såg det bra ut. Ja. Sen så hade du... Nej. Det är inte direkt. Men vad heter det? Vi spelade jävligt bra precis direkt efter målet. Ja. Men sen några minuter efter, då började vi. Vi höll aldrig bollen. Men sen så fick vi det där skitmålet. Så nu går vi in i andra halvlek med jävligt bra känsla. Ja. 2-0. 2-0. Jävligt skönt. Ja, just det. Ossians tippning håller just nu alltså. Jag tror att antingen gör de 2-1 eller så gör vi 3-0. Jag tror inte det blir 2-0. Vad tror du då? Jag hoppas på 2-0. Då håller min tippning. Ja, exakt. Forza Djurgården!
Christian! Han är helt borta. Ja, vi går ut. Vad ska vi göra? Han är bara en liten pojke. Ja, en liten grabb. Vad ska vi göra? Han är vilse. Han är helt vilse. Han måste vara riktigt rädd. Var det Tommy? Han måste vara helt otroligt rädd. Ossia! Vad är bussen? Fan är bussen? Här är buss 3. Schysst. Där är han! Ossia! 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 Var du rädd? Ja, jag är asrädd alltså. Så tar man bort mamma och pappa på Ica. Go, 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 go! Den, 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 den! Vad ska sitta? Vad tyckte du om matchen, Jonte? Fan vad insommat så. Den var underhållande. Ja, det var jävligt nice alltså. Första halvlek, det var lite dåligt alltså av Djurgårds efter första målet. Sen efter 2-0 målet släppte det helt. Vi gjorde verkligen det. Vi gjorde ju mål ganska 3-0 ganska tidigt i andra. Och sen säg inte bara säg det för liksom. Ja, vi spelade jävligt bra. Helt rätt. Ossian, vad vill du säga om matchen? Nej. Fyra inga ord. Fan vad skönt. Riktigt bra. Riktigt bra 300 special. Eller hur? Jävlar vad glad. Så här kan, det kan inte bli bättre borta match alltså. 4-0. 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 Yes. Jonte, får jag höra ditt segerskrik? Yes. Det där var det värsta jag hört. Ja! Så ska det låta. Yes. Du är dum i huvudet. Får jag höra ett segerskrik? Kan vi köra en ramsa istället? Ja, kör en ramsa. Har du någon bra ramsa? Och kylskåp till Tegelsten. Kylskåp, kylskåp, Tegelsten. Kylskåp, kylskåp, Tegelsten. Kylskåp, kylskåp, Tegelsten. Kylskåp, kylskåp, Tegelsten. Kylskåp, kylskåp. Ja, det är bra, det är bra. Det räcker. Det är riktigt jävla bra. Riktigt bra. Sommarsessor i hål runt om i Sverige. Men ju härskar i Stockholms stad. Vad känner du? Tjena, tjena. Tjena. Läget? Otippat att du är. Hur fan inte går. Nej. Ja, det var ett tag sedan. Nu börjar invånarna och allt vad det här nu är. De blir oroliga. Han har mycket att jobba med. Nu kommer vi in, nu blir de rädda. Vi kommer fan inte få något. Ska vi sitta ute igen? Ja, vi kan göra det. Det är inte så kallt. Jag är faktiskt rätt också, men jag har bara druckit en powerkick så jag är rätt pigg faktiskt. Exakt. Så gott. Och vill du tacka från mig till 300 prenumeranter också? Ja, tack från Gustav till 300 prems, 300 subs liksom va? Sen, nu når vi 1000. Exakt. Det blir en nakenchock. Bra snack. Godnatt tillsammans. Ja, ha det bra. Vi ses grabbar. Vi ses. Trevlig match. Ja, det var en trevlig match. Det var kul att ni hängde med. Ja. Ja, nu är jag hemma efter den här otroligt sjuka bortamatchen mot Örebro. Det blev en väldigt bra 300 prenumerant specialvideo i och med att det blev 4-0. Efter att Djurgården gjorde 1-0 så hade faktiskt Örebro chansen att komma in i matchen igen. Och Gerzic hade en riktigt bra frisparksläge som Isaksson räddade helt otroligt. Den räddningen var helt sjuk. Den gick mot krysset bollen, men han sträckte ut och tog den. Det var helt sjukt. Och efter det så, ja, Djurgården gjorde ett sent mål i första halvlek, 2-0. Och då var matchen i princip död. Sen så gjorde vi 3-0 tidigt i andra. Gustav Engvalls hattrick var fullbordat då, när solen gled fram. Sen så gjorde Karlström, eller egentligen så ska Mirapti ha fått målet, men ja, Karlström fick målet i alla fall. Så 4-0. Nej, riktigt bra bortamatch, och det var min första bortamatch också, så det blev jävligt bra första bortamatch, så det kommer jag ju göra om så att säga. Sen kan det inte gå bra alla gånger, men nu gick bra första gången i alla fall. Men det jag vill avsluta den här videon med är att tacka alla 321 nu prenumeranter som supportar mig och ger mig stöd. Det är skitkul och det motiverar mig verkligen när det är så många som
är intresserade av det jag gör. Så tack så otroligt mycket till det. Men nu ska jag gå och lägga mig för jag har nationellt prov imorgon. Så vi ses i nästa Häng med klacken video. Godnatt. Innan jag går och lägger mig när klockan är 12:30. Så vill jag ge en shoutout till Nils Berg. Han är också en youtuber och är en nära vän till mig. Det är inte så många som vet det kanske, men jag har gått med i Korpenlag. Och Nils har gjort en video där vår första match är inspelad. Så att ni kan gå in och kolla på hans kanal, på den vloggen och på andra vloggar som han har gjort. Så skulle han bli tacksam och jag skulle också bli tacksam för det. Så tack för det och vi ses i nästa video. Tjena!